Sidan igen av de små kvadraterna är a. Så har vi a här då. Och a där också. Visa att de färgade områdets area kan skriva. Ja, om vi skulle titta på alla kvadraterna då. En kvadrat är ju a upphöjt till 2, så vi har 9 stycken sådana. Så area, jag skriver hela. Så har vi 9 multiplicerat med a upphöjt till 2. Så har vi 9 a upphöjt till 2 för hela. Arean för, jag kallar den för den här för a1, a2 och sen a3. Så har vi a1 är lika med 2 dividerat med 2. Då har vi 2. A upphöjt till 2. Okej. Och sen a2. Så har vi en 2. Men sen ser ni att det är också 3a. Det är ju att det blir a1 och a2 är likadana. Nej, a3 och a2. Jag skulle räkna färgen nu då. Arean av den färgade. 9 a upphöjt till 2. Subtra a därmed a därmed a3. Så har vi 9 a upphöjt till 2. Subtra därmed. Vi har 2 a upphöjt till 2. Så har vi 9 a upphöjt till 2. Subtra därmed 5 a upphöjt till 2 till 2. Så arean för den färgade är 4 a upphöjt till 2. Som vi har visat.